För 8 år sedan så träffade jag Peter Vilidu för första gången. Och det var när jag jobbade med ett jaktprogram som han var med i. Och vi har varken setts eller hörts sedan dess. Men nu när jag själv har tagit jägarexamen så tänkte jag att jag skulle kontakta han. Och fråga om jag fick komma ut och jaga med han. Ja visst, kom på torsdag. Jag gillar sådana människor. Så nu är vi på väg till Tulldalen. Senare. Senare. Det var inte igår. Nej, det var det inte. Hur läget? Det är bra, det är bra. Jag håller på att mecka med en såg. Ja, härligt, härligt. Du, jag hörde du hade tagit jägarexamen. Ja, de säger så. Har du jagat något? En hel del. Ja, vad bra. Men jag har inte så mycket att skjuta. Nej. Men så det var därför jag ringde dig. Mm. Jag tänkte du har väl bara du har väl en sån här magnet du slår på och så. Nej. Det har vi inte. Är det här alltså din är det här du jobbar? Ja, hörru du, det här är en liten del av det hela, ja. Men jag har ju flera arbetsområden, men det här ägnar jag kanske mest tid av allt jag gör så är det här. För att vi har så mycket vilt att pyssla med här. Hur många hektar är marken på här? Det här är 3250. Och det är ju väldigt blandad terräng. Det är ju öppen mark, åkermark och skogsmark och kärrmarker och mossar och allt möjligt. Sörmlands natur. Mm. Det är otroligt vackert. Ja, det är ju det. Men vad är det för vilt ni har här på Tullgarn? Ja, det är allting. Allting? Ja, ja. Älg? Allt utom vildren. Utom vildren? Ja. Spännande. Vad tror du om dagen då? Nej, men alltså, vi åker ut och sätter oss helt förutsättningslöst. Det blir som det blir. Det ska bli spännande. Ja, ja, ja. Jag är sjukt nervös. Nej. Men det kanske jag inte ska säga. Nej, det behöver du inte. Okay. Vi kollar runt lite och ser hur det ser ut. I över 30 år har Peter varit Sveriges hovjägare. Han ansvarar för viltförvaltningen på hovets marker, Ottenby, Lovön och här på Tullgarn. Och på dessa marker så organiserar han kungafamiljens samtliga jakter. Det är jobbigt när det slår en så här vad man håller på med typ. Jag är helt ny på jakt och så ska jag gå ut och så ska Peter Vilidu stå och betrakta en. Jag vet inte om det här var så jävla genomtänkt egentligen, men ja, ja. Vi får väl se vad som händer. Nu är ju dov uppehåll för brunsten, så nu kan vi ju inte skjuta defekta handjur av dov. Det kan ju vara någon mindre kronspets med pyttesmå spetsar. Den är ju tillåten, så kan man ta. Jag ska ju inte sticka under stolen att jag är ju ganska nervös om det ska komma. Rent skottmässigt liksom. Det behöver du inte vara. Nej. För att är det inte rätt läge så skjuter vi inte. Nej. Och sen så ska du ha klart för dig att du har säkert hört att man ska sikta på bogen. Mm. Det ska du inte göra. Nej. Det är roten till väldigt mycket skadeskjutningar. Därför att om djuret står snett och du siktar på bogen så går kulan in på bogsidan. Mm. Men den missar lungorna och går genom vommen och ut i steken. Du ska alltid komma ihåg sikta på andra sidans bog. Då får du alltid kulan genom lungorna. Ah. Du förstår. Jag fattar. Ja. Om du skjuter från detta hållet, då ska du sikta på den där bogen. Mm. För att om du skjuter snett,
då skjuter du genom lungorna ut i den bogen. Mm. Skjuter du framifrån så skjuter du in där och ut i den bogen. Mm. Alltid andra sidans bog och ingenting annat. Aldrig på den bogen som är mot dig om det inte är precis 90 grader. Och sen kan det i skunt vara väldigt svårt att se vinklar. Där måste man vara väldigt observant och se hur benen står och allting sånt. Och sen ska du aldrig skjuta på djur som betar med huvudet nere. Nej. För då siktar du, tror du, på rätt ställe. Men det gör du inte. Kulan kommer att ta mitt i bomben. Mm. Därför att ett djur som betar böjer benen lite för att nå ner. Ja, just det. Och är det lite skumt så flyttas frambenet bakåt. Mm. Och om du då skjuter bakom bogen på ett djur som betar, sen när du drar fram benet så är du mitt i bomben. Ja, just det. Så vissla upp. Eller vänta till huvudet åker upp. Mm. Då skjuter du bakom bogen. Men när du börjar närma dig en skottchans. Det första du alltid ska göra det är att se. Har jag kulfång? Mm. Kan jag skjuta? Det är det första. Sen vad det är för djur och vinklar och hej och hå. Det är fullständigt ointressant om du inte har kulfång. För då kan du inte skjuta överhuvudtaget. Börja med när du kommer till ett ställe där du på ett pass eller så. Var kan jag skjuta? Där kan jag inte skjuta. Där kan jag skjuta. Då vet du redan innan. Då behöver du inte tänka när djuret väl har kommit. Kan jag skjuta? Du vet mellan den stenen och den björken. Där har jag 100% kulfång. Är det något som kommer ut där? Då kan du koncentrera dig på. Är det rätt djur som kommer? Då behöver du inte fundera på. Har jag kulfång? Det har du redan bestämt. Och likaså tvärtom. Där kan jag inte skjuta. Det spelar ingen roll. Du behöver inte ägna tid och uppmärksamhet åt det hållet. För det är ointressant. Det andra är. Att vara helt säker på. Att det är rätt djur som du har framför dig. Och att inte det står djur som är för nära. Mm. Som kan skadas av splitter. Mm. Och sen när du siktar på ett djur. Sätt hårkorset där det ska vara. Och tryck av. Mm. Börja inte sikta för att komma mitt i mitten. Nej. För det spelar ingen roll. En lunga är som en stor ballong. Är du nästan i mitten eller lite grann vid sidan av mitten. Spelar ingen roll. Tryck av, för ju mer du siktar, ju mer upphetsad blir du. Du börjar skaka och du blir nervös. Och så blir det till slut ett dåligt skott. Och det kallas att man siktar ihjäl sig. Vi går ner till kanten där och så går vi upp bakom och runda dungen precis på berget där. Så sätter vi oss där. Ensamt hon. Hon djur, ja. En hind. De är väldigt sällan ensamma. Det kommer säkert bli över strax. Hon tittar upp mot skogen. Hon väntar på fler. Ja. Kan du tänka på när djur kommer ut på ett fält? Då är de väldigt observanta. De kan stå i skogskanten en bra stund och titta och lyssna. Att det är fritt fram att komma ut. Och man brukar säga att de ska äta fast sig. Alltså de ska känna att det är tryggt. Ja.
Hinden gör oss sällskap ett par minuter innan hon vänder upp mot skogen igen. Helt obemärkt har hennes kalv nu klivit ut rakt framför oss på drygt 120 meters håll. Väntar du bara på bredsidan så skjuter du den. Kom igen nu. Gör det, Jonny. När du är klar och har korset där så trycker du av. Gör det nu innan den går därifrån. Okej. Ofta är det bra när man i det här läget har någon med sig som inte har skjutit så mycket och lätt blir nervös. Det är att man bara säger, ja, det man säger så här, gör dig klar när du har korset på den så trycker du av. Ja, okej, bang, och sen kommer det här. Det är bra att man precis inte bygger upp det för mycket. Vänder man på det och säger att vänta, vi tittar lite, det kan komma fler. Nu var ju detta en kalv som spelar ingen roll om det kommer fler. Mm. Men hinden skjuter man inte. Mm. För det var hennes kalv där. Det var därför hon inte stannade ute länge. Utan där kalven kom här och hon kom där. Där måste vi vänta. Men när du har ett skjutbart djur, skjut. När det är läge. Då hinner du inte bli nervös. Jag är så tagen nu så jag förstår knappt. Nej, men alltså. Det finns ingen anledning att vänta och bygga upp nervositeten. Utan jag hetsade dig lite. Gör det klar. Ja. Upp med korset. På bogen. Skjut. Ja, det gick bra. Nu går vi och kollar. Ja. Vi drar upp den här och tittar på den. Du ska först röra den förresten. Ska jag först röra? Ja, man ska alltid röra sitt eget djur först före någon annan. Då ska vi ska titta nu på skottvinkeln här i djuret. Ja. Och om vi tittar här så har vi utgångshålet där. Mm. Och vi har ingångshålet där någonstans. Där. Där va? Mm. Ja. Och då lägger vi den så. Och så lägger vi pinnen på där kulan har gått. Den har gått så. Mm. Det vill säga rakt igenom centrala lungpartiet. Rakt genom bröstkorgen. Okej? Okay? Och då är det ju så att nu stod den ju lite snett och det var därför du siktade så. Mm. Om du hade gjort så som man inte ska, nämligen att man siktar på bogen här. Mm. Det vill säga från den vinkeln som den stod så. Mm. Det betyder att samma vinkel som du har skjutit, om vi flyttar den till bakom bogen, mm, då hade kulan gått ut lite framför steken. Mm. Du hade alltså skjutit rakt igenom hela vommen och inte träffat någon av lungorna. Nej. Här hade kulan gått. Om du hade hållit på bogen. Mm. Men i och med att vi pratade om det så höll du alltså framför bogen och flyttade fram hela kulbanan. Mm. Hela sårkanalen till genom lungorna. Bättre än så här blir det ju inte. Nej. Vad skönt. Helt korrekt. Bra. Så sen när man tar ur ett sånt här djur. Jag brukar göra så här. Och det är inte sagt att man måste. Men jag brukar göra så här. Mm. Jag ställer mig så. Och så klämmer jag djuret mellan stövlarna så. Och sen får jag låna din kniv. Så håller jag i svansen. Och så skär jag ett snitt ungefär där. Så. Sen tar jag fingret där och sätter in kniven så. Och sen går du försiktigt och flyttar handen så du inte håller kvar. För då får du ta fram plåster för då kommer du skära dig i tummen. Prova här. Gör så. Ja.
Så känner du bäckenhålan. Ja. Så följer du den, då får du liksom göra snabba ryck. Och så flyttar du den handen så du inte skär dig. Vad tror du? Mm. Sen lägger du djuret på det här viset och så klämmer du fast det mellan, mellan stövlarna. Ja, precis. Och där har du stickhålet. Ja. Då sätter du kniven i stickhålet, under skinnet. Och så drar du ett snitt fram framför struphuvudet. Sen tar du och håller i skinnet där. Sen drar du ett snitt efter ner med kniven och efter så, senan där eller hinnan. Ett långt snitt. Du behöver inte hålla på och fjutta. Du behöver inte skära limper. Så och så andra sidan. Så då eller? Ja, kan du göra. Nu tar du bara här. Sätt in fingret under där och så rycker du till lite. Så, då kommer struphuvudet fram. Ja. Skär av framför det. Här. Mm. Och sen gör du precis som du gjorde där bak. Här har du då stickhålet. Då tar du in kniven och så varvet runt strupen. Här känner du då bröstbenskammen. Så. Så sätter du in kniven där så att du får tag på det här skinnet. Ja. Och sen gör du så att du får ett litet hål där. Okej. Okay. Då sticker jag hål på bukhinnan. Mm. Sen sätter jag fingret så. Mm. Sätter in den och så, så går jag hit och rundar maskineriet här. Så. Så. Bra. Då tar du in handen så här och så lyfter du ut vommen. På det viset. Sen kan du om du vill tumma bort vommen lite genom att dra lite i den på det här viset. Okej. Okay. Sen tar du tunntarmarna, lyfter ur dem på det viset. Då har vi hela paketet där. Mm. Sen sätter du in handen här och in i bäckenhålan. Och så gör du som en virknål av pekfingret så att du kommer runt ändtarmen. Hela vägen runt. Och sen när du har fått tag i den, det är lite pilligt på en kall för det är lite smått. Så tar du tag i ändtarmen och så drar du ut den och har du den här. Om du tar det åt det hållet, då lyfter du på hinnan som täcker filéerna. Då kommer det blod på filéerna och så torkar de och så blir de svarta. Okej. Okay. Det ska de inte bli. Så vi tar det från det hållet. Yeah. Det är lite hinner här som man lossar dem lite försiktigt. Så. Här har vi mellangärdet. Yeah. Då lossar vi mellangärdet längs revbenen. Ner till ryggraden. Och då kommer jag från, har jag ju kommit från detta hållet. Så här är det bara att fortsätta och lossa mellangärdet. Nu tar jag in handen framför hjärta och lungor. På insidan. Just det, för att komma åt strupen. Så. Och så drar jag i luftstrupen. Och så kommer den här. Den hade vi ju lossat förut. Mm, mm. Då kommer den här och där har du matstrupen som sitter på samma. Och så lossar vi mellangärdet där. Och den sista biten på mellangärdet där. Och sen lyfter vi ut alltihopa. Här kommer då levern. Och de sista tunntarmarna. Och så skär vi av det sista av mellangärdet. Då har vi hela paketet ute. Hur känns det nu? Var du så nervös som du trodde innan och vad är dina känslor över den här situationen? Alltså just eftersom att allting kändes som att det gick i ett. Vi smög ut, vi la oss, vi tittade, det kom och det small. Mm. Det känns ju nästan arrangerat. Overkligt. Arrangerat. Ja. Känslan går inte riktigt att förklara. Nej. Det behöver du inte. Egentligen. Man är ju nästan lite så här... Det kanske blir helt fel att säga, men snudd på nästan någon form av religiös upplevelse. Ja, jo, men det är alltså, många som har sagt förut. Så det ligger någonting i det. Absolut. Det har jag hört. Att det landade så bra som det nu gjorde idag. Att jag fick skjuta mitt första klövvilt och att det gick bra. Mm. Bara den... Alltså bara den... stenen som bara... Tänk om det hade blivit eftersök. Tänk om jag hade skjutit... Du vet. Hade du siktat på bogen som du trodde du skulle göra så hade vi varit ute på eftersök nu. Mm. Mm. Om du inte hade siktat på baksidan, andra sidans bog, nej, då hade vi varit på eftersök nu. Ja. Så viktigt, så små marginaler är det och så viktigt är det att kulan går rätt genom djuret. Mm. Alltså i rätt bana genom djuret. Det är skillnaden mellan fiasko och succé. Och det tipset du ger när du säger att sikta på den bakre bogen blir så jävla klockren. Mm. När man tänker att du skär igenom det med någon form av supermannen-blick. Mm. Mm. Precis. Så, ja, det är ju hjärta och lungor som är... Det är ju växellådan i det hela. Ja. Det är den som ska paja. Mm. Och det kan du ju inte om du siktar bakom dem. Mm.
Vilket du gör om du siktar på inskottsbogen. Det är ganska enkelt, men oerhört viktigt. Ja. Ja, vilken dag. Nu behöver vi oss en hutt, tror jag. Ja, jag tror det. Jag får tacka Peter för en av de mäktigaste dagarna i mitt liv. Och i nästa avsnitt så tar vi tillvara på kalven.